Någonting var fel. Charlotta Strömberg blev bara tröttare och tröttare och till slut orkade hon nästan ingenting. När Charlotta var 14 år fick hon beskedet att hon behövde ett nytt hjärta. Då var hon rädd och chockad. Men när hon vaknade efter transplantationen så gjorde hon det med ett leende. Där och då var det som att hon hade kunnat springa ett maratonlopp utan att stanna. Före operationen hade Charlotta varit svag och blivit anförd efter att ha tagit tio kliv i en trappa. efter skulle hon gå hela vägen upp utan att vila och utan att flåsa. Idag, tio år efter operationen, jobbar hon själv inom vården och föreläser ideellt om vikten av att ta ställning. En annan människas hjärta blev räddningen för Charlotta.